Där, välkomna till vårt webbinar om agilt ledarskap eller ledarskap i en agil värld. Vi som håller det här är Ola Källgården och Leo Edin från Olingo. Och jag heter Marie-Louise och kommer från Informator. Informator är ett utbildningsföretag som funnits i över 30 år. Och vi har ett nära samarbete med Olingo och genomför ett flertal utbildningar tillsammans med dem. Och våra utbildningsområden är ju IT, agilitet och ledarskap. Nu lämnar jag över till Ola och Leo. Tack för det, Marie-Louise. Tack. Leo Edin heter jag. Jag jobbar med sälj och marknad här på Olingo. Så att hjälper till att arrangera de här webbinaren. Några av er var säkert med. Vi hade ju en del tidigare förra veckan och en del kommande. Så att kolla gärna på Olingo och Informators hemsida om det finns några fler som kan vara intressant. Vi brukar ju hålla vanligtvis seminarium. Nu i dessa tider kör vi webbinar. Det funkar ju väldigt bra. En liten nackdel är ju att Ola som kommer att presentera tappar lite interaktionen mellan er i publiken. Så att jag kommer sitta med lite i bakgrunden som en länk mellan er. Så att uppe i högra hörnet så har ni en liten kontrollpanel. Där kan ni hitta en chatt. Så att om ni har några frågor eller om ni vill att Ola ska förtydliga någonting under seminariets gång så kan ni ställa dem där. Och vi kommer hålla på fram till klockan 11, men är det så att man vill stanna kvar och köra lite eftersnack med oss så finns vi kvar. Och jag kommer också skicka ut Olas presentation då. Så att då lämnar jag med varm hand över. Ola, varsågod. Ja, vad bra. Tack. Tack ska det vara. Och kör igång. Jag ser att det fortfarande är trillar in någon lite då och då. Jag har lite koll på er, även om det är precis som Leo var inne på där. Så jag ser er ju inte. Så jag har lite svårt att avgöra om ni sitter och hänger med och lyssnar spänt eller om ni håller på med något annat. I vilket fall som helst, jag drar igång. Klockan är 10. Och som Marie-Louise nämnde, vi ska prata om ledarskap i en agil värld. Och som undertitel så har vi valt, vad blir chefens roll? Och då kan man direkt börja fundera kring, ja men ledarskap eller ledare och chef, det är inte samma sak. Nej, det är det må hända inte, men just utifrån den här presentationens perspektiv så jämställer vi ledare med chef. Så. Kort om det och kort om mig. Vi har en intensiv timme framför oss och det här är en världspremiär. Det här är första gången som vi håller just det här seminariet. Vilket gör att det är lite svårt att veta exakt hur lång tid det här kommer ta. Till viss del så kan det bero på att det kan komma in frågor. Och jag försöker i alla fall om det passar adressera dem under tiden. Och om det inte passar eller jag känner att det där får vi se om vi hinner med. Då tar vi det på slutet. Och i värsta fall om jag inte hinner med att adressera dem överhuvudtaget. Så stannar kvar efteråt eller att försöka göra en uppföljning i efterhand. Och precis som den här bilden visar så går det alldeles utmärkt att knyta kontakt med mig. Kanske enklast på LinkedIn men det går naturligtvis också via våran hemsida. Eller via Informator eller på annat sätt som ni kommer på. Som sagt, jag kommer inte prata så mycket om mig eftersom det är väldigt tajt här. Jag har en bakgrund, många olika roller inom framförallt IT. De senaste 10-15 åren kan man säga att jag har jobbat uteslutande som verksamhetsutvecklare i olika organisationer. Och då också som utbildare. Så att jag håller utbildningar och just nu är det framförallt SAFe och agila metoder som går för högtryck. Där ingår och lägger också in DevOps. Så håller kurser i DevOps. Och sen faktiskt emellanåt så sticker emellan och håller ITIL. Som är kanske min så att säga, bakgrund. Att ha jobbat mycket med processer, struktur, ordning och reda. Och sen de senaste kan man säga, 5 åren glidit över mer och mer åt det agila. Och det beskriver också ganska väl vad vi på Olingo håller på med. Vi hjälper våra kunder att hitta balansen mellan agilitet och stabilitet. Så kan man konstatera att det kanske inte är antingen eller utan vi kan nog få till både och där. Så. Det är om det.
Nu går vi över på dagens ämne. Och om vi börjar med syftet. Mitt mål med det här, jag hoppas att ni har samma mål och ambitioner, det är att väcka tankar kring ledarskapets roll, utmaningar och framgångsfaktorer i ett agilt sammanhang. Så om ni känner att det här ligger inte alls i linje med vad ni hade förväntat er, så kan det vara läge att kanske hoppa på något annat seminarium. Men om ni tror att ja, men det här låter faktiskt lite intressant, då ser vi fram emot att ha er kvar under förhoppningsvis hela tiden. Det som jag har delat upp den här presentationen i, det är först att gå igenom vad innebär agilt ledarskap. Vad menar vi överhuvudtaget med agilt ledarskap? Och sen som nästa punkt, ja men när och varför? Är det alltid relevant att jobba agilt? Och, eller finns det situationer där det här agila arbetssättet faktiskt kanske inte är applicerbart? Och sen så kommer det, även om det är tre prickar på den här ikonen, så kommer det vara fyra påståenden. Och det här kan man säga, det är valda. Jag har valt ut saker som jag påstår. Och de här påståendena kommer sedan vara kopplade till utmaningar och framgångsfaktorer. Så att det är det som är kanske lite klon i dagens presentation. Och sen på slutet så hoppas jag att vi får lite tid över till frågor och kanske också diskussioner. Och som ni säkert har märkt och insett så är ni nu mutade. Men det går alldeles utmärkt för er att faktiskt koppla på er mikrofon. Så är det någonting som ni vill förklara snarare än att köra i chatten, så kan jag bjuda in er så att ni faktiskt får prata om det. Och framförallt i slutet här att vi faktiskt kan ha en öppen diskussion och frågeställningar. Bra, nu kör vi igång. Och för att hålla er på tå och för min del att förstå vem är det jag pratar med här idag, så skulle det vara intressant att faktiskt få höra lite grann om det. Så att om ni går in på den här adressen www.menti.com och slår in den där koden som syns där, så kan ni svara på frågorna som dyker upp. Det kommer vara två enkla frågor. Och jag kan nämna det också att ni kommer faktiskt kunna svara på båda. Ni kan sätta flera. Så om ni känner att ni är både formell chef och en ledare, så kan ni kryssa i båda där. Och yes, så nu bör den synas, hoppas jag. Så där. Och jag väntar med att visa er svaren. Jag kommer göra det alldeles strax. Så, och det är frivilligt att svara också. Det är uppskattat, men det är frivilligt. Så känner ni att ni inte orkar eller vill leta er in på menti.com, så strunta i det. Så där. De som svarar där. Så. Bra. Tackar. Och då kan jag visa upp vad ni har svarat. Så här ser det ut. Så vet ni vilka andra som sitter i publiken. Så, de flesta av er har någon slags ledarskapsroll åtminstone. Även om det i de flestas fall då inte är som formell chef. Bra, jag släpper in och startar fråga nummer två. Så, ska vi se. Och den handlar om agil mognad i er organisation. Hur ser det ut? Och som ni säkert har räknat ut att option 2 och 3 där är någonstans mitt emellan. Vi har inte ens börjat och vi har haft det här sedan Jesus gick i kortbyxor. Svaren börjar trilla in här. Så, jag har visat generellt sett så är det
Fler på lite lägre mognadsgrad än lite högre, och det kanske var att vänta eftersom de som har högre mognadsgrad kanske tycker att det här kan vi redan, så det behöver vi inte lyssna på. Då så, då kör vi vidare, tar vi bort den. Tack, och då vet jag också hur ni ligger till, så kan jag försöka anpassa mig lite grann utifrån det. Sådär, då borde vi vara tillbaks. Tack. Så, vad innebär agilt ledarskap? Och inför den här, som sagt, det är första gången, så inför den här presentationen, även om jag har pratat agilt ledarskap länge och använt den termen och ute hos våra kunder jobbat mycket med agilt ledarskap, så döm om min förvåning när jag igår slog upp ordet agilt ledarskap i ordlistan och fick det här svaret. Jag kom inte ens till ordet agilt. Ordet agilt är inte definierat i åtminstone de här tre svenska ordlistorna. Det är väl intressant. Ändå så går vi runt och så säger vi agilt mer eller mindre dagarna i ända. Det finns inte på svenska ens. Men jag gav inte upp där såklart, utan jag gick vidare och sen så tittade jag på, ja då kanske vi ska titta på det här agile leadership istället, eftersom det är därifrån vi har tagit agilt ledarskap, och då hade jag lite bättre lycka. Och den här definitionen tycker jag om. Den tycker jag har på ett kärnfullt sätt beskrivit vad agilt ledarskap innebär. Och jag har gudmarkerat några delar som jag tycker är värda att lyfta fram. Create the right context for self-organization. Återkomma till self-organization. Så rätt kontext eller förutsättningar för självorganiserande team. Och sen så är det en passage där om att samarbeta, lära från varandra, få snabb feedback och fokusera på kvalitet och kontinuerligt lärande. Och sen slutligen så säger man att ja, men det här är fokus på kultur, ägarskap, mindset, feedback och på långsiktiga mål. Så att bara där, nu skulle vi nästan kunna vara klara, för nu har vi faktiskt gått igenom mångt mycket vad agilt ledarskap innebär. Men om vi ska ta ut, vad är svårigheterna och vad är utmaningarna med det här? För det här ramar in det ganska väl. Och vart börjar det någonstans, det här med agilt? Som de flesta säkert hört talas om, så finns det någonting som heter det agila manifestet. Agile manifesto på engelska, som togs fram i början av 2000-talet. Det var några gubbar. Jag kan säga det också, att om det är någon som har varit med tidigare, för jag hade ett webbinarium agilt förra veckan. Det kommer lite repetition här inledningsvis. Så att, men ni vet vems moder kunskapen är. Så kan ändå stanna kvar, för det kommer lite nytt på slutet. Så agila manifestet, det var där vi började. Några gubbar som drog till amerikanska bergen och åkte skidor, och sen så kom fram till: det här är ett sätt som vi tycker att man ska bedriva på den tiden, framförallt utveckling av mjukvara. Så det var det som var fokus från början. Så en best practice kan man säga kring utveckling av mjukvara. Sen har det efter det tagits vidare och applicerats i många olika sammanhang. Så att nu är det kanske inte alltid som det är fokus på just mjukvaruutveckling, utan man refererar ofta till business agility nu för tiden, det vill säga den här vikten och förmågan hos en organisation att visa upp den här smidigheten och lättrörligheten och de egenskaperna som man är ute efter i det agila förhållningssättet. Oavsett, agila manifestet består av 4 stycken så att säga, kärnvärden och sen 12 stycken principer. Det är i alla fall grunden i det. Och utifrån det så har man då tagit fram de här agila arbetssätten och agila tänket. Och om vi ska sammanfatta vad det innebär då. Ja, dels så har vi de här
begreppet med självorganiserande eller självstyrande tvärfunktionella team. Och utgångspunkten där, det är att vi har ett team, och det här är kompetenta personer som består i teamet, och de har en alldeles förträfflig förmåga att själva bestämma hur de ska arbeta utifrån ett detaljperspektiv. Och det är det man menar med självorganiserande. De behöver inte ha någon chef som står och petar i detaljerna. Och det här teamet ska ha en tydlig mål och riktning. Och sen så ska de jobba iterativt. Och iterativt, det vill säga att vi kör det i intervaller. Där vi hela tiden under de här intervallerna försöker leverera kontinuerligt. Så att istället för att vänta till slutet med att leverera ett stort paket, så försöker vi leverera så att säga, mindre paket kontinuerligt. Eller som i det här fallet, att paketet blir större och större allt eftersom. Så tidig värdeleverans och iterativt arbete, så att vi hela tiden kan få feedback. Och vem ska vi få feedback på? Ja, det är en annan del. Att vi jobbar tillsammans med intressenterna, inklusive kunden och användarna, för att förstå vad är det här, som vi har tagit fram hittills. Verkar det rätt? Är vi på rätt väg? Eller behöver vi göra ändringar och anpassningar längs vägen? Och då är det viktigt att förstå att intressenterna, det är inte bara kunder och användare, utan det kan också finnas andra interna intressenter. Som till exempel säkerhetsavdelning eller regel efterlevnad eller ekonomiska interna perspektiv som har input. Och sen slutligen, och en supercentral del av det agila arbetssättet, är det här med att förmågan och behovet av att anpassa sig längs vägens gång. Så att agera utifrån ett förändrat läge snarare än att följa, rigid följa en från början uppgjord plan. Vi ska helt enkelt räkna med att saker och ting kommer att ändra sig längs vägen. Så det där sammanfattar det agila tänket. Så, och en grund, och jag har haft med den här bilden för, men jag tycker den är så himla bra så att jag tar med den här också. För att en av de sakerna som det här agila tänket försöker få fram, det är ett fokus på flöde. Och det har man gemensamt med lean tänket också. Att istället för att fokusera på att maximera vårt resursnyttjande. I det här fallet så är det en stackars åsnan som flyger i luften bara för att man vill få på så mycket på den här åsnan som det bara går. Men vad blir flödet i det här fallet? Ja, absolut noll. För att om vi lassar på för mycket så kommer vi begränsa flödet. Och ett grundtänk i det agila och i lean är att vi ska fokusera på att få saker och ting att bli gjorda. Saker och ting att flöda genom systemet snarare än att se till att alla är fullt upptagna. Bra. Då så. Då har vi fått en liten bakgrund till det agila. Varför ska vi överhuvudtaget jobba agilt? Så att då kommer vi göra en återkoppling till, ja men, kommer det här passa i alla sammanhang då? Finns det sätt när det fortfarande är relevant att jobba i vår klassiska metodologi? Eller det som har varit aktuellt under många år nu. För att när vi är ute i många organisationer så kan man få den här känslan. Att det allt handlar om agilitet. Agilt höjs upp på en piedestal och sen så allt som inte är agilt, ja det kan vi bara glömma, och det är föråldrat och utdaterat. Och de som inte håller med om det, de är motsträviga. Så kan det upplevas i vissa organisationer idag. Men vad innebär det här då? Är det här som det här traditionella plandrivna arbetssättet som vi har jobbat med fram tills nyligen och under flera decennier, de flesta, är det helt kast? Har vi gjort fel?
Och när vi ser tillbaka, vi har ju trots allt, om man tittar på det, det här arbetssättet har trots allt tagit oss dit vi är. Det har satt folk i omloppsbana kring jorden. Vi har åstadkommit otroliga saker med det här traditionella approachen. Det är verkligen riktigt att det här är helt kast. För att förstå det så behöver vi sätta saker och ting i ett sammanhang. Och då kan vi ta hjälp av en modell som heter Kanivin. Och när man ser på stavningen där uppe i hörnet så kan man bli funderad. Varför säger han Kanivin? Det står ju Synefin. Ja, det här är ett keltiskt ord. Och där uttalar man det tydligen på det sättet. Så Kanivin. Och det betyder område på keltiska. Och skitsamma. Syftet med modellen är att förstå och sätta våra utmaningar och problem i ett kontext. Så att vi kan applicera rätt metod och tillvägagångssätt när vi försöker lösa utmaningen eller problemet. Och den här modellen har tagits fram av en farbror som heter Dave Snowden. Och han har delat upp utmaningar eller problem i 4 stycken olika typer. Och den första typen är simple. Och simple är precis vad det låter som. Om vi har ett enkelt problem, vi vet ett tydligt så att säga, koppling mellan problem och lösning. Bilens bensin tar slut när vi ut och kör. Lösningen är att tanka. Vi har etablerat en best practice för att lösa problemet. Vi behöver liksom inte fundera eller analysera, vi bara gör. Den är enkel att förstå. Och sen förflyttar vi oss upp och tittar på den här typen av problem eller utmaningar. Complicated. Om det är komplicerat, om det är så att bilen stannar men det är inte bensinen som är slut. Ja, då blir det lite lurigare, va? Men om vi har rätt kompetens och rätt metoder, vi får bilen till en verkstad, så kommer de med en viss process och med vissa kompetenser kunna ta reda på vad är det som är fel och sen förhoppningsvis då kunna åtgärda det. Så även om det är komplicerat så finns det så att säga ett tydligt etablerat tillvägagångssätt för att lösa det. Sen kommer vi in på komplex. Och vad är skillnaden mellan komplext och komplicerat då? Jo, framförallt så är det att i ett komplext sammanhang, då är det okända faktorer inblandade. Vi vet inte allt. Ta det här med corona som ett exempel. Det är så mycket osäkerhet kring det här. Nu vet inte riktigt hur det smittar. Vi vet inte om man blir immuner och hur länge det varar. Vi vet inte hur vi ska hitta botemedel och vaccin. Utan det man får göra då det är att jobba på ett lite mer experimentellt sätt för att försöka hitta svaren på frågorna. Så istället för att redan i förväg kunna tänka ut och lista ut en metodik så här gör vi, så får vi testa lite. Vi får utvärdera, se vad som händer. Vad händer om vi gör så här för att komma fram till en lösning. Och sen slutligen så har vi den här typen av utmaningar och problem som heter chaotic eller kaotiska. Det är att när vi bara agerar. Det händer någonting och vi agerar. Det brinner i huset. Vi springer ut. Vi räddar det som behöver räddas och sen så ställer vi oss på gatan och sen tar vi tag i att försöka släcka det och först efter det att kanske då analysera varför började huset brinna överhuvudtaget. Så att i det läget så agerar vi först och sen analyserar vi efteråt. Vi tänker inte. Så utifrån det här perspektivet då. Varför är det relevant att ha den här typen av kategoriseringen? Jo. Det är relevant för att olika typer av problem så bör vi anamma olika sätt att adressera problemet. Så simple och chaotic simple, vi gör bara, behöver inte prata om det, är bara en tydlig process. Chaotic,
Det är också svårt att bestämma i förväg för att den kan vi inte riktigt planera för. Då skulle det inte vara kaotiskt. Men de andra två är intressanta. Så att om vi försöker kategorisera dem. Så om vi börjar här passar det bra med agila tillvägagångssättet. Kommer ni ihåg det här med att iterativt försöka komma fram, hitta lösningar längs vägen, stämma av, se vad är det som funkar. Medans complicated, ja där har vi med det här traditionella. Här kan vi vet, vi kan bryta ner det här i delar och så vidare. Här passar Vattenfall alldeles utmärkt. Så att poängen här det är att vi kan fortfarande ha nytta av olika tillvägagångssätt. Det gäller bara att förstå vilka problem vi försöker lösa. Och en problem som uppstår i många organisationer som vi ser nu, det är det här som Dave Snowden då, eller Kanivin-modellen kallas för disorder. Och det är att om vi inte har definierat vilka problem vi har, då blir det är samma sak som att ja, men om vi bara har en hammare, då blir allting en spik. Att om vi inte har definierat vad vi försöker lösa och fokuserade på agila metoder, ja då trycker vi in allting och så tänker vi att ja, men då applicerar vi agila metoder. Så en viktig del av det här och själva poängen är att vi behöver förstå och sen kategorisera och sen hitta en lösningsmetodik utifrån det. Jag hoppas ni som jag tycker att det här är rätt centralt och inte minst utifrån att ge en balanserad syn på det här med agilt. Både utifrån ett arbetssättsperspektiv men också utifrån ett ledarskapsperspektiv. Bra, då så. Då rör vi oss vidare. Så förhoppningsvis så har ni nu fått en känsla för vad är agilt. Och sen också, ja men när är det relevant att tillämpa agilt och agila arbetssätt. Och nu kommer vi lite tydligare in på det här med ledarskapsperspektivet. Och jag har en utgångspunkt till att börja med. Innan jag kommer in på mina fyra påståenden så har jag en utgångspunkt. Och det är kring målet med ledarskapet eller målet med chefskapet. Vad är det? Är det att vara, ska jag säga, populär bland alla som chef så att alla man blir gillad av alla? Lätt att falla där. Så här har jag valt att definiera det. Att få en organisation, ett team eller en individ att uppnå sina mål och sin potential. Sen har jag gjort ett litet tillägg för att kanske underförstått men ändå för att göra det tydligt utan att någon far illa. Så. Och om ni inte håller med om den definitionen då får ni gärna skriva i chatten eller så kan vi diskutera det efteråt. Det är i alla fall jag använt som utgångspunkt i de påståenden som kommer nu. Och påstående ett, det är att ledarskapet är mångfacetterat och en utgångspunkt där. Det är att individer är komplexa medan gruppbeteende är komplicerat. Och hade jag inte förklarat Kanivin-modellen så hade det kunnat vara vad man menar nu. Men nu kommer ni ihåg, eller hur? Att om vi utgår ifrån den här så skulle vi kunna sätta individer här och grupper där. Och om vi applicerar det här tänket så är det utifrån ett gruppdynamikperspektiv och ett gruppbeteendeperspektiv så finns det, ska vi säga, kunskaper och tillvägagångssätt som är, ska vi säga, beprövade. Så där kan vi jobba och lära oss och bli, ska vi säga, modeller och teorier och metoder för att lyckas med gruppledarskap. Däremot så måste vi ta hänsyn till och acceptera att individer är komplexa. Deras beteende och inställning och attityd kommer styras av massa olika saker. Inklusive hur de mår på dagen, om de steg upp, hade bråk med barnen, deras bakgrund, historik etc. Så att man har en utmaning här som ledare att man behöver både anamma
det komplexa, det vill säga att jobba med situationsanpassat ledarskap, men också förstå de här gruppdynamiken, grupppsykologi, gruppbeteende, så att man kan anamma de metoder och så att säga, praxis som råder kring det. Så. Och även här, som sagt, så gäller det då att förstå att ja, men vilka, vad är varför, om vi har ett problem som uppstår i en grupp eller i en organisation, vad är det vi behöver, vad är det som går snett, vilken typ av problem är det? Påstående två. Medarbetarna är kompetenta och vill göra ett bra jobb. Det där kan man ju tycka att ja, men det är väl självklart, men det är faktiskt inte så som vi alltid utgår ifrån, utan i många organisationer så finns det en inbyggd misstänksamhet. Man tänker inte minst här nu när jag jobbar hemma, men är folk ute och kanske går i skogen bara eller klättrar i rabatten istället för att jobba. Det är lätt att tänka så. Men det har visat sig att de allra, allra flesta vill göra ett bra jobb och vill prestera, vill leverera. Och inte minst om man ser utifrån ett kunskapsarbetareperspektiv, på engelska knowledge worker. Så innan jag går in på att beskriva vad de är ute efter, så tänkte jag att vi kan definiera vad en knowledge worker. Ja, en knowledge worker eller en kunskapsarbetare är någon som vet mer om detaljerna i sitt arbete än vad chefen eller ledaren kan förväntas göra. Det vill säga att de behöver ingen tydlig, exakt detaljerad styrning på operationell eller detaljnivå. Och vad är då en kunskapsarbetare ute efter? Vad drivs en kunskapsarbetare av? Jo, dels så vill en kunskapsarbetare ha en möjlighet att styra sitt arbete. Man vill inte ha någon som hänger över axlarna och petar i detaljerna. Man vill bli bra på sitt jobb, så man vill utvecklas och känna att man är duktig på någonting och att man faktiskt levererar. Och sen vill man se ett syfte i det man gör. Så att det räcker liksom inte riktigt med att bli duktig på att gräva en grop och sen fylla upp den igen. Även om man får styra det gropgrävandet själv, utan man behöver också se något slags syfte och mål med det man ägnar sig åt. Och det här är inget hittepå, eget hittepå, utan det här är forskning och undersökning som har gjorts och som satts ihop i en bok av en person som heter Daniel Pink. Boken heter Drive. Det är säkert flera av er som har hört talas om den eller läst den. På engelska pratar man om autonomy, mastery och purpose. Så, vad får det här för konsekvenser från ett ledarskapsperspektiv då? Ja, det som är uppenbart, det är ju att vi inte ska in och detaljstyra. Så vad ska vi göra då? Ja, det här är den ena delen av ekvationen. Vi ska vara tydliga med vart vi ska någonstans. Så som ledare så ska vi peka ut målet, och vi ska även hjälpa till med att ledsaga teamet och individen mot målet, vägen upp på toppen. Så det blir en ena. Och det där på engelska brukar man referera till som mission command. Och sen så har vi den andra delen av ekvationen. Det är sopkvasten där. Vad tror ni den står för? Ska man sopa till medarbetarna? Nej, utan det ska symbolisera att vi sopar framför medarbetarna. Det vill säga att vi ska se till att medarbetarna har de förutsättningar som krävs. Vi ska stödja teamet och individerna i att uppnå målen och sin fulla potential. Så till exempel kring att säkerställa att de har de, ska säga, resurser och förutsättningar som finns för att göra ett bra jobb, men också på individ- och gruppnivå att vara med och stödja
och säkerställa att de vidareutvecklas och lär sig saker och uppnår den här mastery-delen av den tidigare sliden som vi pekade på. Så att om vi skulle gå tillbaka till den, så se till att det finns ett tydligt syfte och hjälp personalen att uppnå mastery, men sen hålla sig borta från detaljerna. Så, som sagt, har ni några frågor eller funderingar, så skriv gärna i chatten. Och sen har vi påstående 3. Kultur byggs från golvet. Och ja, ni kan ju läsa själva här. Jag vet inte om det är någon som sitter i en organisation och känner sig lite träffad. Jag tror att de flesta organisationer förstår att bygga en kultur kräver betydligt mer än att åka på en konferens och sen komma fram till några värdeord som sen sätts upp i receptionen eller trycks upp på någon musmatta eller någonting. Men att sen att ta det från att vi har kommit fram till de här värdeorden eller den här kulturen som vi vill uppnå och faktiskt se till att vi skapar den kulturen eller vi stärker den kulturen i den mån den redan finns. Det är utmaningen. Och det som är då budskapet här, det är att vi kan inte trycka på en kultur uppifrån. Vi kan inte tvinga fram en kultur. Så oavsett hur högt upp i organisationen vi säger och hur högt vi säger det, så kommer det inte ändra saker och ting. Utan det som ändrar och bygger en kultur, det är att vi ändrar våra faktiska beteenden och våra faktiska attityder. Och det där sker inte över en natt, utan det här behöver man göra systematiskt och ha en konsekvens kring. Så som stöd där, det finns någonting som heter The Agile, den agila löken. Och den ser ut så här, att ytterst så har vi mindset och sen innerst så har vi tools and processes. Och då finns det de som tycker att nej, men det här är ju vänd ut och in, det borde ju vara tvärtom. Man utgår ifrån kärnan. Kärnan borde vara mindset och sen så ligger tools and processes längst ut. Så kan man se det. När den här gjordes så tror jag att man hade tanken att ja, men mindset, det ska ligga som ett lager kring allt. Det ska genomsyra allt som är innanför. Hur man än ser på själva det grafiska i modellen, så är tanken att mindset, det som ytterst i det här fallet är det som är mest kraftfullt. Men i de flesta organisationer ofta det som är svårt att ta på. Man ser det inte riktigt. Medans det som ligger då längst ner i den här bilden, det vill säga tools and processes, ja, det är ju väldigt tydligt, det är ju väldigt praktiskt och hands-on. Och det man vill, det är att ja, men det här med mindset, that changes less often, speciellt om man har lyckats få till rätt mindset. Det är osannolikt att vi vill ändra ett mindset. Men i den här transitionen från det klassiska vattenfallstänket till det agila, så kan man säga att ja, men det är faktiskt en mindset-förändring som vi är ute efter. Men som sagt, det är ingenting som vi gör från en vecka till nästa, utan vi måste förvänta oss att det här kommer ta tid. Och för de andra delarna här, det kanske inte är uppenbart vad de faktiskt innebär. Ja, men vad är skillnaden mellan mindset och value då? Och values och principle? Ja, det är ju inte svart och vitt, utan de flyter in i varandra. Men för att hjälpa er lite grann med den förståelsen, och som sagt, ni får slidesen efteråt om ni är intresserade, så kan det se ut så här. Så jag ger er någon halv minut bara och kika på dem där i lugn och ro. Sen tänkte inte jag lägga så mycket mer kraft på att gå igenom just de exemplen. Men det där är exempel.
Så. Bra. Och utifrån ett ledarskapsperspektiv, då, vad är problematiken? Vad är utmaningen? Ja, det som vi ofta ser när vi kommer ut, det är att när man jobbar med, ska säga, agila transformationer, eller mer eller mindre uttalat, att fokus ligger ofta här. Man tittar på vilka verktyg ska vi ha, vi ska få in Scrum-metodiken, eller ska vi jobba med Kanban eller Extreme Programming, så att det är ett fokus på den, ska jag säga, inre delen av den här löken. Och det är ganska naturligt, för det är det man ser. Det är lätt att, ska säga, relatera till, och lätt att ta på. Men som vi har konstaterat redan, att det är ju framförallt den yttre löken här som är relevant och som är viktig att ta fasta på, inte minst från ett ledarskapsperspektiv. Och jag kan referera till man kan gå kurser som ni har förstått kring det här, och en kurs som heter Management 3.0 och som handlar om just ledarskap i en agil värld och ett agil kontext. Och en av de sakerna som man trycker på där, det är att en ledare, en chefs roll, det är framförallt att underhålla själva systemet. Och då menar man inte det tekniska systemet, utan då menar man, ska säga, kontexten som vi rör oss in i organisationen. Det vill säga att se till att mindset och values och principer är de rätta. Och att de skapar förutsättningar kring practices, tools and processes. För det är helt meningslöst att sätta, ska vi säga verktyg i händerna på personalen om man inte har förståelsen för hur de ska tillämpas och skapa en helhet. Och sen det sista påståendet. Jag tittar på klockan här och inser att det ligger ganska bra till i tid. Och det är det här. Och den här tar jag upp mest utifrån att jag ser den som ett vanligt missförstånd i den här agila sammanhangen. Att man jämställer agilt ledarskap med flummighet. Och att agila arbetssätt, ja, då finns det inga ramar och riktlinjer och så vidare. Och det är ju, ska jag säga, att inte sätta ramar och tydlighet, det är inte tecken på agilt ledarskap, det är tecken på dåligt ledarskap. Så att det finns ingenting i det agila, start från agila manifestet och start från Lean, som säger att nej, men vi ska ha någon slags free for all, man får göra vad man vill och medarbetarna ska få styra allting. Så är det ju definitivt inte, utan det här med ramar och riktlinjer och tydliga mål, inte minst, det är oerhört viktigt i det agila sammanhanget. Och sen så står det lite konstigt där, kan man tycka då, men ramar ökar rörligheten, hur kan ni göra det? Ja, jag kan ta som exempel att vi har gjort experiment på det här, och nu säger jag inte att vi ska likställa agila medarbetare med barn, men den här forskningen ska då vara applicerbart även på vuxna. Att det visar sig att när man har staket runt en park, så utnyttjar barnen en betydligt större del av parken jämfört med om man inte har staket. Så att om man tar bort staketen, då håller sig barnen ofta i ett litet hörn av lekplatsen och sen stannar man där. För där bygger man upp någon slags trygghet. Men staketen, det ger en känsla av, ja, men inom de här ramarna får vi röra oss. Inom de här ramarna är vi trygga. Här kan vi agera. Så det är också en superviktig del av ledarskapet. Det är att tydliggöra vilka ramar har vi. Vart kan vi röra oss inom? Och jag kan ta ett exempel. Jag jobbade med en organisation och en av de sakerna som de ville få till, det var kring den här innovationskulturen, och ville bygga upp en,
en innovationskultur i organisationen. Och det är ju väldigt lätt, och det kopplar till det här med kulturaspekten också, att man sitter fast i sin ska säga, gamla tankemönster och sin gamla mindset. Så man funderade på, ja, men vad kan det vara som leder till att vi har svårt för det här med innovation? Och man gick ut och pratade med cheferna i organisationen, och svaret blev att ja, men vi har liksom inte resurser för det där, utan vi måste ju liksom hålla lyset tänt här, och all vår tid går åt det. Så det man gjorde då i den här organisationen, det var att tilldela en budget och sa det att ja, men här har vi en innovationsbudget. Den här behöver ni, när ni begär pengar från den här så behöver ni inte ha något business case eller någonting. Ni kan bara säga att ja, men vi ska göra det här för att vi vill jobba med innovation inom det här området, och vi behöver ta in konsulter eller någonting annat. Vi behöver gå på kurser eller frigöra tid eller någonting sånt. Och det som var intressant är att efter ett år, när man tittade på hur stor del av den här budgeten som ändå var relativt väl tilltagen hade gått åt. Hur många procent tror ni det var? Ja, det var ganska exakt 0%. För att man hade inte det mindset, man var inte liksom van att röra sig inom det staketet. Det fanns liksom inte på sinnekartan att jobba med innovation. Man var så fast i att jobba enligt processen och leverera det som efterfrågades. Så att då började man istället titta på, ja, men hur gör vi för att skapa förutsättningarna? Och man kom fram till att vi måste ändra hela mindset, vi måste ändra beteendet. Så att då började man se över hela, ska jag säga, ledningen och styrningen och ramarna kring det här. Inklusive då, vad mäts vi på? Vad mäts våra chefer och medarbetare på? Och man såg att ja, men därför fanns ju en diskrepans där. Ja, men när ramarna, det fanns ingenting om mätning och uppföljning kring innovation. Ja, då insåg man att ja, men vi måste ändra hela systemet här för att ge förutsättningar för innovation. Och det kommer vi behöva bygga upp under tiden. Så var inte rädd för att sätta ramar och tydlighet i en agil ledarskapskontext. Bra, det var det sista påståendet som jag hade. Och då är ju frågan här nu, om vi återknyter till syftet som vi hade och målet som jag hade med den här genomdragningen, snabba genomdragningen. Det är att väcka tankar kring ledarskapets roll, utmaningar och framgångsfaktorer i ett agilt sammanhang. Och förhoppningsvis så har ni fått till er lite av det, men vi har ju nu 10 minuter kvar ungefär för att dels adressera frågor som kanske har kommit in, men också för er att faktiskt ställa frågor. Och det kan ni som sagt göra via chatten och eller nu koppla på era mikrofoner. Så att välkomna in i diskussionen. Titta på Leo här. Ja, nej, inga frågor i textform. Marie-Louise dyker upp också. Du hade någonting också du vill dela, eller? Just det. Ja, precis. Jag tänkte ju kort informera om, ska vi se här, utbildningar kring agila metoder som vi har här under maj-juni framförallt här satt fokus på. För att då har vi även en vårkampanj på våra Go-kurser. Och Go-kurser är de som redan har startgaranti. Och det är ett flertal inom det agila segmentet. Och då ger vi 50% rabatt på dem. Och ni har ju bland annat där Management 3.0 11-12 juni. Och jag tror att det saknas någon enstaka deltagare för att den sen ska bli på Go. Så håll ögonen på den. Sen kan jag ju också passa på att nämna, precis som Ola gjorde tidigare, vi har ju ytterligare webbinar framöver, och ja, redan imorgon har vi ett kring värdeströmmar. Och gå in på informator.se och titta under aktuellt, där hittar ni samtliga våra webbar.